Tjänare, Stefan här. Nu är det återigen dags för en mekfilm. Och om du har problem med förorenad diesel i bränslesystemet, då är det här filmen för dig. Nu ska vi prata om vad man kan göra åt problemet och vad man gör för att förebygga problem i framtiden. Och den här filmen, den har jag skapat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och vi ska inte bara prata idag, utan vi ska även demontera och återuppbygga en trasig pump. Och den här bränslepumpen, den har jag skruvat lös ifrån en maskin där bränsletanken är full av sånt som man inte vill ha i ett bränslesystem. Ni vet, det är så där riktigt kletigt nere på botten i tanken. Och om vi tittar i bränslefiltret, eller i koppen som är under filtret, så kan man ju förstå att den här pumpen inte har mått så bra av att arbeta med det här bränslet. Och vad gör man då för att undvika problem? I det här fallet till exempel, så beror det nog på tre saker. Dels så skulle jag tro att det har tankats diesel som inte är alldeles ren. Därav de här partiklarna. Sedan har vi nog även lite rost på insida bränsletanken som har släppt lite. Ännu mer partiklar. Och sedan har den även stått under långa perioder. Och det är då man kan få den här algtillväxten. Och det kan man undvika genom att man tankar ett bränsle som tål att lagras. Om man har en maskin man använder sporadiskt. Använder man maskinen hela tiden, då får den omsättning på dieseln. Och då blir det inte lika känsligt. Och särskilt känsligt kan det vara om maskinen står under vinterhalvåret. För då ger ju fukten näring åt algtillväxten. Och när man börjar riva i bränslesystemet, om man då ser att man har beläggning på metalldelarna, då talar det verkligen för att man har algtillväxt i bränslesystemet. Nu tänker jag att vi börjar på att demontera den här pumpen, så kan vi prata lite under resans gång. Och som vanligt när man hanterar bränslesystem, så är det ju mycket renlighet som gäller. Ja, nu har vi tagit oss in i pumpen. Och här är, precis som jag misstänkte, en riktigt seg beläggning på metalldelarna. Och många gånger så räcker det med en grundlig rengöring utav pumpen, så fungerar den sen. Man behöver inte alltid byta ut en pump som har slutat fungera.
Vi får se om det är någonting vi lyckas med den här. Att göra ren den och få igång den igen. Nu fortsätter vi demonteringen. Demonteringen fortsätter. Fast jag tror redan att jag har hittat problemet. Ni såg den här lilla armen som hade kärvat fast. Den stod i stoppläge och hade fastnat där. Men jag nöjer mig inte med det. Utan om man inte plockar isär och gör rent riktigt, då är risken att man får samma problem igen. Och är man osäker så kan man ju då ritsa, även om man känner sig säker. Att man gör spår så är det lite lättare att få tillbaka delarna på rätt plats sen. Samma gäller att man lägger dem i snygg och prydlig ordning. Och då är det bara att börja från andra hållet sen och plocka ihop. Och så får man ju hoppas att man inte har några grejer över sen. Nu fortsätter vi. Ja! Här står jag ju nu med ett tomt skal. Och det som återstår att göra innan vi börjar sätta ihop, det är en ordentlig rengöring. Men det tänkte jag bespara er ifrån. Jag ska bara visa när jag skär med kniven i de här beläggningarna. Och självklart ska vi sedan montera nya tätningar och nya packningar. För om man har en axeltätning som läker, då får man diesel i motoroljan. Och det vill man ju inte ha. Nej. Med alla delarna grundligt rengjord, så är det dags att påbörja monteringen. Och vad använder jag mig utav då jag rengjorde? Jo, utöver tryckluft, trasa och borste, så använder jag mig utav E85 som jag tankade på macken. För det löser nämligen de här beläggningarna och avlagringarna väldigt bra. Ja, och det vi ska börja med nu, det är ju den nya axeltätningen. Och då kan man ju se till att dra på lite olja på den, så att det liksom inte nyper sen med axeln. Och resten, det går väl av bara farten, eller hur? Nu så är pumpen redo
för att monteras tillbaka på motorn. Och om man tycker det här ser krångligt ut, så är det nog värre för de som byggde dem. Och ett väldigt bra hjälpmedel utöver att ha ordning och reda, det är att man fotograferar under arbetets gång, särskilt innan man plockar isär. Nu monterar vi pumpen och så ska vi se om vi får något liv i den. Med pumpen på plats så är det dags att montera ett nytt bränslefilter. Och då har jag rengjort koppen under omsorgsfullt. Och det har jag även gjort med det övriga bränslesystemet. Tanken, ledningarna och matarpumpen. Och när man återmonterar bränslesystemet så måste man vara noggrann med alla anslutningar så att man verkligen får det tätt. Och extra känsligt är det ju på den sugande sidan, mellan tanken och matarpumpen. Och får man ett läckage där, då är inte det säkert att det syns. Men man får en maskin som är svårstartad för att det hamnar luft i ledningarna. Och luft i ett bränslesystem, det är aldrig bra. Och så fort att vi har monterat det här filtret, då ska vi lufta ur det här systemet. Det var den sista luftskruven. Och när man luftar ett bränslesystem så bör man arbeta i rätt ordning och avsluta med insprutningspumpen. Och det är för att man inte riskerar att det kvarstannar luft i till exempel en filterhållare. Och kom även ihåg att ha någon form av behållare under så man tar reda på spilldieseln. Och nu är det dags och se om vi får igång det här maskineriet. Ja, man kan ju inte säga annat än att det här har gått alldeles strålande. Och sen är det ju lite extra roligt då den här motorn inte har varit igång på ja, åtminstone 10 år. Och nu kommer jag bli lite tjatig när jag säger att det inte alltid är nödvändigt att byta pump om man har en insprutningspump som har lagt av. Många gånger så räcker det att man gör precis det vi har gjort nu. En ordentlig rengöring av bränslesystemet samt lite nya tätningar. Och det här med rengöring, det är ju då minst lika viktigt när man monterar en ny pump. För annars så riskerar man att förorenad diesel och partiklar kommer in i den nya pumpen, vilket leder till att den går sönder. Och har man misstankar om att man har något problem med dieseln, så tittar man ner i tanken. Eller man gör som jag gjorde här, känner med en käpp. Och då kan man få svar. Samma i bränslefilterna
så kan man ju hitta. För där brukar det samla saker. Och för att undvika problem så köper man ren diesel. Diesel som tål att lagras. Och man köper en diesel där algerna inte trivs. Och sedan har vi då även det här med omsättningen. För att den här typen av problem, det är det oftast hobbybrukare som drabbas av. De som inte använder traktorn hela tiden. Så om man använder traktorn flitigt och har en omsättning på dieseln, då får man ett plus i kanten. Och vad gäller den här motorn så har den nog mycket kvar att ge. Sedan ska jag nog ta och titta på startrelä. Så man slipper med sig snickarhammaren när man ska ut och köra. Men det blir en annan gång. Vi ses vidare hörni i nästa mekfilm. Tack för att ni tittar på den här. Hej så länge!